Ska vi ta upp en uppmärksammad annons eller produktbild från veckan också? Vi pratar om H&M. Ja, vi ser bilden här. Coolest monkey in the jungle står det på här bilden. Som då är en svart pojke som bär. Och det har ju varit ett oerhört debatt och väldigt skarpa reaktioner, inte minst på sociala medier. Vad känner ni när ni ser den här bilden? Alltså, det är väldigt unket att anspela på en av de starkaste nidbilderna av svarta människor. Det är unket. Det är svårt att säga något annat. Och sen om det betyder att det är så att det här har lyckats gå igenom hela H&M:s PR-apparat utan att någon har reagerat, så är det sorgligt. Och det kanske är än mer sorgligt om det är så att det är ett försök till någon PR-snackis för att liksom lyfta upp diskussionen. Men oavsett så är det... Det är en av de starkaste nidbilderna mot svarta människor som finns. Och det är sunkigt på 2000-talet. Hjärndött skulle jag vilja dra till med. De har en hel del kompetensutveckling att göra på H&M, verkar som. Man undrar hur det är med mångfalden helt enkelt inom H&M. När en sån här kampanj kan... Ingen reagerar. Ja, ingen reagerar. Precis som du säger, det är ett jätteföretag och de... har anlitat sig självklart de största, bästa byråerna. Ja, antingen så är det ju så att, att ingen har reagerat, eller så är det så att folk har reagerat och bara, det här kan bli en kul sociala medier. Det tror jag verkligen inte, utan det här är ju bara dåligt för H&M, så att jag tror verkligen inte att det är något PR-trick, utan jag tror, alltså om jag ska gissa vad jag tror, så tror jag att det är så här att det finns en åldersreferens här där det är så här att det är mycket riktigt. Jag ser också den här nidbilden. Men min dotter som går i en skola med människor med alla hudfärger ser inte den här nidbilden och ser inte hudfärg på samma sätt som vi gör, tror jag. Faktiskt. Jag tror att det, och jag vet inte om det är så att den här har gått igenom hela den här strukturen innan den har kommit fram. Och det faktiskt är så att det är väldigt många unga människor som inte gör den här kopplingen. Och, fast då, det är klart att det är väldigt många unga som har reagerat. Och, till exempel stora artister som är unga idoler, The Weeknd som nu skulle ha varit frontfigur för H&M, har ju liksom klippt allt samarbete. Världens största idrottsstjärna LeBron James gick ut och försvarade den här lillkillen också. Bara, vi utgör honom till Prince of the World. Det blev en motreaktion. Ja. Coolaste kungen i djungeln eller sånt här, som man ändrar på. Men, H&M det blir kanske så bra reklam för dem. Men, jag tycker så här, kan de inte bara anställa lite fler människor som gör de här plåtningarna? Lite äldre också. Tack så mycket, kära nyhetspanel.